Ola, kan du göra en hisspitch? Vilka är Concordia Maritime? Concordia Maritime är ett tankrederi som har varit på Stockholmsbörsen här sedan 1984. Vi är ett Stena-ägt bolag. Man äger 52% av aktierna. Och vi verkar egentligen genom Stenas operativa bolag. Så vi är en ganska liten organisation, men verkar genom Stenas operativa bolag då. Och hur ser flottan ut idag? Är ni nöjda med hur den ser ut? Ja, vi är ganska nöjda med den. 23 tankers. Flesta av de här är så kallade produkttankers. Och så har vi några råoljetankers. Vi tycker det är en bra kombination att ha en bas med produkttank och sen då toppa upp lite med råoljetankers när marknaden är rätt för det. Då. Så vi är nöjda med det. Och produkttankers är mer specifikt? Och då kör man helt enkelt produkter typ som bensin och diesel och flygfotogen och sånt där. Okej, och det har varit en ganska svag marknad som nu kanske ser ut att kunna vända. När förväntar ni att kunna göra positivt resultat? Ja. Som du säger då, marknaden har varit riktigt jobbig här under 2,5 år. Nu äntligen så börjar råoljetankers dra iväg på mycket bättre nivåer. Och produkttank följer här då sakta men säkert. Så vi tror att 2019 är ett år där det blir en stor förbättring jämfört med 2018. Ett antal tankrederier kommer kunna nå positivt resultat. Inte alla, men ganska många. Och när man kommer in i 2020 sen så ser det riktigt lovande ut. Ni påverkas ju självklart av fraktpriserna. Alltså, hur ser ni på den risken generellt? Kan man hedga den eller skydda sig på något sätt? Eller får man leva med läget? Ja, alltså generellt sett så jobbar vi i spot genom två av Stenas stora pooler för produkttankers och Suezmax-tankers. Och det tycker vi är bra. Vi kan ju när de poolerna klara bättre resultat än marknaden för övrigt. Men det finns en viss risk naturligtvis. Därför försöker vi TC-charta, då är så här långtidsuthyra en del av fartygen. Och då är det de så kallade P-max-tankerserna som vi försöker hyra ut dem. När det är rätt att hyra ut dem, det beror på marknaden. Nu har det varit ett par dåliga år, så nu har vi inte så många på TC ut. Men när marknaden stärks nu här under 19, så avser vi att försöka hyra ut ett par stycken till då, på långtidskontrakt. Då för att stabilisera och hitta en lagom exponeringsnivå till marknaden. Och vilka är de kunderna på en sån långtidsuthyrning? Det är världens stora oljebolag egentligen. Som har riktigt stora volymer och som kan då dra nytta av ett sånt fartyg. Då. Och finns det några andra negativa delar av att göra det? Till exempel lägre marginal på en sån långtidskontrakt? Eller vad är nackdelarna med det här? Nackdelen är ju att då sätter man ju en intjäningsrat för en viss tid. Och skulle då vår volatila marknad gå upp ytterligare, så är det klart att då missar ju den toppnivån. Samtidigt som du då säkrar om marknaden skulle gå ner. Så på något sätt är det en liten kombination av fartygen då, där man får lite av både och då. Om man tittar på den här tankrederibranschen generellt, hur ser konkurrensbilden ut? Den är ganska tuff. Det är ungefär 6 000 tankers som seglar runt världens hav. Och de flesta av dem slåss ju om lasterna. De är uppdelade i råolja och produkttank. Men det är tufft och raterna och traderna går på ungefär samma nivå runt om världens hav. Så det är tuff konkurrens, det är det. Och hur ser liksom helhetsbilden av om man tittar på tankverksamhet? Blir det fler tankfartyg eller blir det färre? Eller hur? Man kan säga att det ökar lite grann och det är i takt med att världens efterfrågan på olja också ökar. Så finns det också en efterfrågan på lite fler tankers. Förutom att oljeefterfrågan ökar så har vi också en förlängda transportbilen runt om i världen. Ett bra exempel på det är USA som producerar nu mest olja i hela världen, 11 miljoner fat om dagen. Med den oljan kan deras RAF inte ta hand om, utan de exporterar den oljan. Så fortsätter de parallellt att importera sån råolja som passar deras egna RAF. Då. Så hela industrin skapar också stora transportavstånd, vilket ökar antal fartyg. Då. Och avslutningsvis, Ola, vad fokuserar ni på under 2019? Under 2019 så har vi har förberett för att marknaden ska gå upp. Så vi har många spotbaserade fartyg, så vi har redan liksom positionerat flottan inför det här. Så nu är det egentligen så att nu ska vi hänga med och dra nytta av det vi har gjort. Så vi är helt enkelt redo för att maximera vinsten nästa år. Då måste jag förstås flika in. Vad händer om det inte går upp? Då är vi exponerade. Då finns det en nedsida på exponeringsmarknaden. Då får man nedåt-effekten. Och det är ju den som vi ser nu här i det har varit hittills i år. När spotmarknaden är dålig, då blir det dåliga resultat. Och då måste man ha en balansräkning som klarar det. Och det anser vi att vi har då. Okej, spännande. Då får jag önska lycka till framåt. Tack så mycket.